Ja, stämningen och energin var på topp när sommarens populära dansläger drog igång. En av de viktiga syftena med danslägret är att tillsammans med andra dansintresserade ungdomar få ta del av nya influenser som kanske inte finns ännu att dansa regelbundet på sin ort. Lägret som är kostnadsfritt kräver inte heller några förkunskaper och i år deltar 80 ungdomar som res från hela länet för att få vara med. Det är så många som är här den här veckan. Hur känns det att dansa med så många människor? Det känns sjukt kul att det är fler alltså, här i år och få lära känna nya personer. Och så där. Få dela samma intresse, att, alltså, vad heter det? Alltså känslan, att kunna dansa, uttrycka sig tillsammans och ha kul tillsammans. Det känns bra och även fast det bara är första dagen så har jag hunnit lära mig en del. Är det några dansstilar som du inte har provat på tidigare som du får prova på veckan? Nutida har jag inte hållit på med så mycket, så det ser jag fram emot. Älvsbyns dansläger firar i år 25-årsjubileum och startades ursprungligen tack vare Trolltagen. På den tiden fanns knappt några professionella dansare i länet, så när yrkesdansare i Trolltagen kom upp för att vara med i föreställningen passade man på att anlita dem även för att hålla dansläger för ungdomar i Norrbotten. Lägret blev en succé och har hållits årligen sedan dess. Egentligen så blir det som en festivalvecka för dans här. Vi har till och med deltagare från Schweiz som vill komma och dansa, från södra Sverige som vill komma och dansa, hela Norrbotten som vill komma och dansa. Vi har så fantastiska lärare som är fantastiska ambassadörer och förebilder och inspiration inte minst för alla de här ungdomarna. Och jag vet hur viktigt det är i den åldern när man börjar tänka och utforska dans att få den där förebilden, någon som säger du är bra, du kan det här, du klarar det, du kan också vara med i det här. Och finalen blir i år en avslutande uppvisning på naturscenen i Storforsen i samband med Trolltagen. Nej, men alltså, jag tycker det är så häftigt, sådana här proffsdansare också. Alltså, det är flera, de som nybörjare och barn och allting. Eller det är så fantastiskt att göra en stor fantastisk grej av det här. Det tycker jag är sanslöst bra. Det här lägret har egentligen överlevt Trolltagen och nu har Trolltagen kommit tillbaka. Så att vi är jätteglada att vi har som knutit ihop säcken att nu är vi fullkomliga igen. Det är första gången som vi är det på, jag vet inte hur många år. Så det är jättekul.